Hallå bloggen. Lite trött är jag. Vi har spelat här i Kungälv. Och nu håller på att packa ner. Du ska få träffa lite folk här, ska vi se. Till exempel Hanna. Hallå. Vad gör du? Jag rullar kabel då. Du rullar kabel. Du har en hel hög där nere med sig. Ja. Halvkul. Det är inte uppgiften som är så rolig. Så kabel, det är det man gör först. De hade bara slängt den här. Först. Daniela, vi ska ha ett utlåtande här. Vad du har strökat ner här. Ja. Hur var gigget idag? Det var jättebra. Ja, det var härligt faktiskt. Vi hade lite nya musiker idag. Eller i alla fall en ny. Men det funkar. Ja, det funkar. Ja. Härligt. Vi går vidare. Här ska vi se. Vi har Gabbe då. Gabbe har inte varit med på tåg och spelat med oss. Men vi är jätteglada att han var med idag. Hallå Gabbe. Hallå. Hur är det? Jo, det är bra. Hur tyckte du gigget var idag? Det var bra. Vi ska titta in i kameran där. Hallå. Ja, kändes det bra? Kunde alla låtar? Fick du ha noter? Ja, några. Ja, det var någon där som han fick leta upp i pärmen. Ja, så är det med det. Vi ska se Alma här också. Och Alma, hon är, kolla här.